Måndag morgon klockan 8. Sista dagen på parkeringen. Alla är på väg att åka lite olika tider här. Och första morgonen vi inte har någon fin soluppgång. Det var väl ett tecken nog. Så nu ska jag vinka av de andra. Jag ska ge mig av om en liten stund. Jag tycker om att ta det lite lugnare på morgonen. Du får säga hej då till dina kompisar nu, Malinki. De är där borta. Åker din kompis nu? Jupp! Det är 10 klockan och Malinki och jag är färdiga för att lämna. Nu är de flesta har också. Oh, nu åker Anneli och Urban också. Alla åker åt olika håll. Urban och Anneli ska upp i bergen och vandra. Och de andra har hittat någon strand någonstans igen. Och jag kör i riktning mot Madrid. Hej då, ser vi till dem. Så, nya äventyr. Jag har myntablett där. Nu väntar nya äventyr. Och Wim, han står kvar lite till för han kör en tvättmaskin. Hans fina tvättmaskin. För att han ville, när han hade tvättat färdigt så ville han åka och tömma sitt gråvatten. Så, spännande dag. Och se vad som händer. Då var det gamla bekanta vid kön här på att fylla vatten, tömma gråvatten och toan och allting. Lite matlagning. Lite olika ostar, salami, tomater. Ja, vad heter den nu då? Selleri, sallad och så kokar jag lite pasta. Men vad jag skulle vilja visa, jag har nog aldrig stått och lagat mat på en tjusigare plats. Det är kunglig mat idag. Det var väl fint. Jag har lämnat havet. Kört mot Madrid. Hittat den här platsen. Uppe på en platå. Jättefin utsikt. Och kört ungefär 30 mil idag. Det är måndag fortfarande.
Men nu är jag vrålhungrig, så nu blir det lite mat här. Det blev, ja, man tagit vad man haver. Men mätt ska jag bli. Vad vill du? Vill du gå ut? Ja, vi ska gå och ta en... Jag har skitna fönster har jag, men ni kan se att jag står nära ett slott. God morgon! Tisdag morgon, 10 klockan. Och jag har haft en lugn skön morgon här. Lite på grund av att jag somnade, eller blev väckt igår vid 11. Fast att jag står på en jättestor parkering så fick jag grannar. Jag vet inte om ni kan se dem. Jo då. Som tydligen behövde ladda sina batterier klockan 11. Så då startade de bilen. Jag fattar mig inte på folk. Det är hur stort som helst här. Men de ville bo granne med mig. Ja, ja. Jag är utanför det här slottet som heter Belmont. Jag har ägnat ganska mycket tid åt att försöka hitta lite historia om det. Det är stängt nu. Öppet från februari till december tror jag. Men just i januari var det stängt. Det enda jag hittade är att det är ett medeltida slott. Och att det ligger här på den här kullen utanför stan Belmont. Det jag hittade lite recensioner om det är att det är tydligen möblerat i varje rum. Eller i många rum hur det var på den tiden. Men... Alltså det var ju en slump egentligen att jag hittade hit. När jag ska leta nattplats så letar jag ganska länge på Park for Night efter fräcka platser att stå. Jag gillar ju det. Och så hittar jag den här parkeringen egentligen som på andra sidan här från slottet. Med utsikt över slottet. Och dit kom jag igår. Och... Det var en liten nedförsbacke, eller en ganska brant nedförsbacke, för att komma på en platå för att se ut över slottet. Det har regnat och det var lera här, så det var superhalt. Så jag bara kände, åh, jag kan nästan inte styra bilen, och det var ju rätt brant runt omkring. Så lite höjd puls där. Och så gick jag en liten promenad och kände, nej. Jag vågar inte stå här för det ska regna jättemycket mer ikväll. Och det gjorde det. Så jag tog mig därifrån och upp till själva slottet. Och sen ägnade jag kvällen då att titta, vad är det här för något slott? Hittade som sagt var inte så himla mycket. Men jag hittade att jag är tydligen i Don Quixotes land. Med alla väderkvarnarna. Nej, och jag såg här igår kväll 3 små väderkvarnar. Och så finns det en timme härifrån ännu mera väderkvarnar. Och allting är tydligen ifrån böckerna om Don Quixote. Så det var väl himla kul. Så nu har jag läst på lite. Jag har nog inte läst boken. Men jag vet ju att han såg väderkvarnar som någon slags monster och slogs mot dem. Men det finns... 3 väderkvarnar här i byn, så dit ska jag åka nu. Jag får sitta här inne och prata nu, för det blåser ganska mycket, så det hörs inget om jag är utomhus. Så det blir, jag ska packa ihop nu. Och sen har jag hittat ännu en plats som jag vill, en spännande plats som jag ska åka ikväll, eller i eftermiddag. Så det blir nog en liten... slinger iväg idag, tycker jag är kul. Malinke kommer inte vara så glad. Men jag vill detta nu. Men först tar vi en liten tur med Malinke här runt slottet. Titta lite på utsikten och sen ner i byn och tar mig upp till väderkvarnarna. Så får jag uppleva lite Don Quixote och hans väderkvarnar. Ja, det var en liten uppdatering här på morgonen. Äventyren fortsätter! Hör ni pipet? Som tur var så hörde man inte det inifrån. Titta vad vackert. Det hade varit kul att gå in här. Pipet är nog ett larm som går.
Men här kommer vi inte in nu. Jag och min granne. Och det var på andra sidan här som jag stod, eller försökte ställa mig. Under de vackra träden. Men jag tog mig därifrån, tack och lov. Superhäftigt slott i alla fall. Tänk att de byggde sådana slott på medeltiden. Vilket jobb, va? En lång, lång stadsmur, eller slottsmur. Och så någon stor kyrka. Tänk vad mycket vackert det finns i Spanien. För jag ser att det är en sån hal grusväg upp. Tyvärr. Vad säger ni om den här då? Kommer jag under här? Det känns inte så, va? Jag får gå ut och kolla. Vad ser jag här? Nej. Så här kan det också bli. Alltså nu har jag trasslat runt in i den här lilla by. Vägen upp till de här väderkvarnarna var sån här lerväg. Och i och med att jag hade den erfarenheten igår att jag bara halkade, så vågade jag inte det. Och jag tänkte försökte ta mig runt och hitta en parkering och gå upp istället. Men nu är jag lite svett för det var väldigt trångt att köra där inne, så jag lägger ner detta. Jag letar reda på platsen jag ska till i natt istället. Så, man får ombestämma sig när det inte riktigt blir som man tänker. Jag letade i cell. Här var en jättekonstig och det var stängt. Så nu får jag, och jag hamnat ute i Chotaheiti. Men nu får jag hitta, nu har jag hittat en ny 22 minuter därifrån. Ja, det här var dumt. Det var dags för lunch. Och vi hamnade vid en pytteliten bystad. Där har jag parkerat. Ta bara en liten promenad med Malenki. Vi har åkt i så fantastiska landskap. Men det är så disigt och mulet så det är tråkigt att filma. Men jag sitter med ett stort leende på läpparna hela tiden. Titta här då. Och det är ett fint hus. Det är så kul det här. Bara köra och köra och köra. Duvorna bor här i alla fall. Thank you.
var inte så långt från lunchen. För nu var jag tvungen att stanna. Kör österut mot CM. Här måste... Sedan sväng höger till CM. Madame Google gillar inte att jag bara stannar så här. Men det var så vackert här, så jag måste gå ut. En balse de buen dia. Ja. Jag tror det betyder bro eller damm. Jag vet inte. Men så vackert. De har byggt upp i bergen där. Vad säger du, Malinke? Ska vi stanna här? Jag har precis varit ute och gått och tittat på den här vattenfallen. Stan heter Trillo och det var fina vattenfall. Men, alltså jag kände mig inte... Det är någonting med den där platsen som inte gör att jag känner... Nej, klockan är 3:30 eller någonting på eftermiddagen och jag hade tänkt att stanna här i natt. Men sen när jag körde i de här vackra väggarna ner här så ser jag att precis bakom hörnet här ligger ett kärnkraftverk. Plus att på andra sidan, då har jag fingrarna i vägen, håller de på att bygga någonting? Nej. Vi har i alla fall fått oss en väldigt skön promenad. Jag tror att jag ska bara gå på toa och så kör vi. Så hittade jag en sån här grön ställplats vid en annan liten stad upp mot Zaragoza. Som var en timme att köra ungefär. Jag tror jag gör det. Idag blir det väldigt mycket ombestämning. Men det gör ju inget. Det är i alla fall bara vackert, vackert överallt.
skuggorna där bakom träden. Det är kärnkraftsverket och här skulle jag stå. Nej, det kändes inte helt okej. Sigüenza. Så vackert hit. Vilken borg. Wow. Nu ska jag hitta en grön ställplats bara. Onsdag mitt på dagen. Jag har suttit och redigerat den här videon hela förmiddagen. Först tänkte jag att det spelar ju ingen roll om det tar hela dagen. För det har varit sånt busväder. Det har stormat i natt. Bilen har skakat så det känns som jag har stått på piren i Arendal. Och ösregnat. Och det var alltså ett riktigt, riktigt oväder. Så jag tänkte, jag kör inte någonstans idag. Men så sitter man där och pillar med sin video och så märker jag, oj. Det är tyst. Jag har varit ute 2 gånger med Malenki. Jag har burit ut honom. Och en gång var det lite uppehåll så då gick vi lite längre. Men han bara ville in hela tiden för det har varit sånt. Man ser på fönstren där borta. Det är så. Men nu är det plötsligt. Så ser jag till och med lite blå himmel där. Oj, oj, oj. Jag har suttit och varit väldigt glad att jag... Han och gå en promenad i den här jättefina stan igår kväll. För att jag tänkte, det blir väl väldigt tråkigt att komma till en sån här fin stad när det ösregnar hela tiden. Men om jag skyndar mig på nu så kanske jag kan upptäcka lite mer. Jag ska inte prata för länge här nu utan jag ska avsluta med den där promenaden jag gjorde igår kväll. Planen för mig var att jag skulle åka mot Zaragoza idag. Jag har en Instagram-kompis som jag har hängt med jättelänge som heter Pernilla i Spanien eller Spanien med Pernilla. Jag ska se vad hon heter. Och vi har sagt så många gånger att vi ska försöka få till en träff. Hon är en jätteduktig fotograf och upptäcker så fräcka ställen. Så hon skulle guida mig lite. Men nu hade hon tyvärr fått förhinder. Så att det blir inget Zaragoza. Jag hoppar helt enkelt över Zaragoza när inte hon är där. Och så får jag komma tillbaka en annan gång. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. När det har stormat så här och regnat har jag bara känt. Nej, jag skiter i det här. Jag lämnar Spanien och försöker leta reda på var det inte regnar så. Och kör hemåt då. Men jag vet inte nu. Jag har inte hunnit kolla detta. Så på, vad är det idag då? Onsdag. På söndag får vi väl se vad jag tog vägen. Tack så mycket för att du har hängt med mig i det som jag kallar riktiga Spanien. Alltså jag är väldigt glad. När jag, alltså det var så skönt att hänga med mina kompisar nere vid havet där. Men det är det här jag älskar. Fy bubblan, vad mycket jag älskar där. Jag älskar att lämna turistorterna där nere vid havet. Och alla reklamskyltar och allt tingeltangel. Och så åka upp i det fantastiska Spanien. Alltså jag tycker lite synd om alla som missar Spanien. Det är inte riktigt Spanien där nere, tycker jag. Det finns väldigt mycket att upptäcka och mycket kultur, mycket historia i Spanien i alla fall. Och nu har ni fått se lite av det jag såg under de här 2 dagarna jag har rest. Tack för att du har tittat. Ge mig en tumme upp. Skriv en kommentar. Och prenumererar du ännu inte så vet du att jag blir superglad om du gör det. Nu avslutar vi med kvällspromenad i den här stan. Som jag redan har glömt vad den heter. Hej då!